Och då har vi kommit fram till kvällens sista battle. Det är mellan två, jag skulle väl säga att de på olika sätt kanske är en av landets bästa inom humor. Och vi tar upp den första med en gång. Ge en stor applåd till den aspiga trollkaren från TF, Fredrik Andersson! Välkommen, välkommen. Är det här din första roast battle? Det är det. Det är det. Hur känns det? Ja, jag är idel ömma tår. Ja. Hur har du lagt upp det? Vissa har ju lite längre skämt, andra kör korta. Vanligtvis i din stand-up så kör du ju kort och konsist. Ja. Väldigt välstrukturerat. Kommer du köra så idag eller kommer du... Jag har inte ändrat någon strategi. Jag kör som vanligt. Gött. Men jag tänker att vi kör snabbt på och tar upp din motståndare. Ja. Surgubben från Stockholm! Magnus Bettner! Tack. Är det här din första roast battle? Det är det faktiskt. Jurin, har ni någonting att säga innan vi drar igång? Det ska bli jävligt spännande. Man vet att hur den går här så kommer det riktiga kriget vara i kommentarsfälten efteråt. Mellan deras fans. Så jag ser mycket fram emot detta. Det ska bli skoj. Ja, men vi drar igång med en gång. Ge en stor applåd för Fredrik Andersson versus Magnus Bettner! Yay! Ja, jag ska börja då. Du ska börja. Ja, det här är ju lite speciellt för att jag har ju liksom varit Fredriks comedy-pappa sen han var comedy-bebis. Och då var det ju så jävla gullig och mest stod och pratade om att du ville ha en egen pony och sånt. Sen har det där spårat totalt. Jag känner mig fan som Obi-Wan Kenobi alltså. Och så skrev han också på Facebook att det är jag som har fått honom att föra in sina åsikter i hans stand-up. Jag visste för fan inte vad du hade för sjuka åsikter när jag sa det. Men det som är skönt med Fredrik är att han blev gråhårig så jävla tidigt. Så man kan lyssna på honom och tänka... att på hans tid så visste de inte bättre. Magnus, stand-up med dig är som sex med såren. Det börjar med en massa tjat. Det är tråkigt i mitten och när du är färdig så är alla arga. Jag ska testa att bli arg någon gång. Det är fan kul. Jag har bara sett Fredrik arg en enda gång. Det var när han inte fick vara med i familjen Annorlunda med motiveringen att en annorlunda, det är ingen familj. Hey. Men Fredrik, också, du har ju sagt till mig att du inte tror på livslånga relationer och det tror jag fan är jävligt bra. Alltså, för Fredrik har inte ens en livslång relation till sina egna föräldrar. De har ju flyttat till Portugal nu. Det var ju tydligen så att Fredriks farsa frågade hans morsa då, finns det någonting överhuvudtaget som håller oss kvar här i Sverige? Varför kan vi inte bara flytta utomlands? Och fick svaret då att nej, jag kan fan inte komma på en enda grej. Och Fredrik är ju ensam barn då, eller du var ensam barn, nu är du ju ensam vuxen. Det är, tack så mycket tråkiga Felicia Jackson. Magnus, du är som en äldre mans penis. Du var hård för 10 år sedan, men det finns inget skäl till att en massa barn ska behöva se det på TikTok idag. Fredrik. För fan vad du måste vara glad att TikTok dök upp i ditt liv. Jag tror fan du var max ett halvår från att bli taxichaffis när det hände. Man vet också vilken taxichaffis han hade varit, eller hur? En sån här som inte tycker det är så noga att tvätta sig under förhuden. Eller under någonting överhuvudtaget. Han hade varit, tror jag, en sån taxichaffis som vet att judarna har en hand med i det mesta. En sån taxichaffis som inte tror på klimatkrisen för att det alltid funnits väder. Och för att judarna har en hand med i det mesta. En sån där taxichaffis som på något sätt ändå tycker att det är invandrarnas fel att man inte kan få gå till en hora och lätta på trycket längre utan att någon ska gnälla. En sån taxichaffis... tror jag att du hade varit, Fredrik. En sån taxichaufför som också tycker att det självklart är dåligt med våldtäkt. Men kanske att vi i alla fall borde diskutera vad offren hade på sig. Det är så mycket ord. Ett skämt är setup och punchline. Ifall du har svårt för det så gå in och kolla på dina egna TikTok-klipp från parlamentet. Där det drar skämt som jag har skrivit. Men...
Men det var inte det jag skulle säga, utan jag hade någon form av skämt. Ja, men det är ju sant. Jag kan ju hjälpa dig på traven. Du har ju skrivit massa av mina skämt i parlamentet. Jag har ju också jobbat i redaktionen på parlamentet en säsong. Så har jag gjort 17 säsonger framför kameran. Hur gick det för dig med den biten? Inte så bra. Men jag kämpar på med TikTok, men jag har ju lärt mig väldigt mycket av dig också. Du har ju nått enorma framgångar nu med hundratusentals visningar för en massa ungdomar som inte kände till vad du gjorde för någonting som tidigare. Nu får de upp ögonen och bara, vem är den här farbron? Och vem är den här Runar som man hatar så mycket? Och varför får han mig att vilja rösta på SD? Men du har ju lyckats väldigt bra. Men jag tänker bara, om du ska fånga den yngre publiken på riktigt, då måste du släppa den här gamla sloganen som du kom med: Sverige har aldrig varit tryggare. För du har ju tappat en del av de yngre som inte riktigt hänger med vad du sa. Så att om du bara ändrar den till kanske från Sverige har aldrig varit tryggare till Bob har aldrig varit byggare. Ja. Jag funderar på... Jag ska nog byta till Sverige har aldrig varit tryggare om du inte är Fredrik Anderssons flickvän. Det var lågt. Nu har ni gjort tre. Men vill ni babbla på lite mer nästa? Alltså? Nej, nu har ni gjort era tre. Men till nästa gång ska jag tänka på det och ge er lite mer space. För ni har ju mycket att säga uppenbarligen. Men Juri, vi börjar med Johannes. Ja, jävla roligt, jävla kul här också. Jag gillar allmänna, det är lite olika look på er just ikväll. Magnus är mest look. Magnus klädd i wife beater, Fredrik har med den allmänna auran. Jag tycker att det är väldigt kul nu. Nu har jag riktigt, riktigt skoj. Det kommer också vara svårt. Jag önskar jag hade flyttat till Portugal. Nej, men det var kul. Det var kul. Det kommer bli roligare säkert. Magnus, din modell är det här. Du hittar någonting som du irriterar på och sen så säger du på scen och bara hetsar upp dig hårdare och hårdare och hårdare till någon form av klimax. Du är som Hitler om man bara har kvar de här hetsiga talen och tar bort allt det roliga han gjorde efter. Boobie, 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 boobie. Det är så jävla svårt att lyssna ordentligt på någon som har samma satsmelodi som babblarna. Så, men det är ju... Vill ni höra något riktigt sjukt då? Det är sjukt, för det är helt sant. Fredrik var faktiskt den som tipsade mig om ett av mina absoluta favoritband. Och nu tänker ni kanske, du lyssnar väl inte på Avicii eller Ultima Thule? Och det gör jag inte heller. Men det var då vänster metalbandet System of a Down som Fredrik fick mina ögon upp för. Och medlåten också, Violent Pornography. Jag vet inte om ni kommer ihåg den. It's a violent pornography, choking chicks and sodomy. Och jag har fan inte haft hjärta än idag att berätta för Fredrik att den låten är emot. Det är mycket, ligger mycket i det du säger. Jag har lärt mig, vi har kommit väldigt nära varandra. Du började som min mentor. Jag lärde mig oerhört mycket. Jag lärde mig hur man hanterar en publik. Jag lärde mig hur man sätter ihop en turné. Jag lärde mig hur man håller kontakt med följare. Den jag har lagt till själv är skämt. Men det känns svårt. Därför känns det lite jobbigt att liksom stå här och försöka håna dig på din åldershöst. Det känns lite grann som att kliva in på IVA och titta på sin pappa ligga i respirator och dra ut sladdarna. Det känns jobbigt, men man gör ändå för att få tyst på pladdret. Ja, fy fan Fredrik, vad du måste ha sprungit mycket i vår för att stabba mina tjockisskämt alltså. Det är ju... Jag har ju fan tjatat på dig sedan 2004 om att stand-up är inte skämt bara. Du måste kunna skriva bra skämt, men du måste också ha charm och leverans. Jag har tjatat på Fredrik om det här, charm och leverans. Och nu äntligen är jag så jävla glad, för att du har ju aldrig fattat att det behövs liksom. Att du äntligen har hittat en publik som inte heller fattar det. Jag tror det är dags att vi avslöjar vad det här är. Det här är inte någon roast battle. Det här är en intervention för dig, Magnus.
Vi är dina vänner. Och jag är här för att säga dig att ett skrik är inte en punchline. 10 åsikter i rad är inte en ståupprutin. Och en lång promenad i parken är inte en comedy special. Du har inte haft en lång karriär. Du har inte haft en 10 år lång psykos. Du ska inte applåder, du ska ha en spruta. Ja, hur fan, det där med diagnoser är kul. Alltså, jag satt och snackade med min terapeut om det där. Att fan, det känns som att alla som håller på med stand-up har ADHD. Då sa han, ja, det tror jag också. Alla utom han som är autist. Jaha. Vem menar du då? Jag vet inte vad han heter, men han står bara och drar sina skämt rakt upp och ner. Du menar Fredrik Andersson? Ja, precis, så heter han. Han är ju autist, och jag vet inte om du är autist, men jag vet att en gång när jag frågade dig vad du tycker är riktigt mysigt, då fick du näsblod och började suga på en Rubiks kub. Det är inte du som har ADHD, det är ADHD som har dig. Starka ronder. Vi har en kvar, men jag tycker det är jävligt jämnt. Alltså, vad känner ni? Ja, det är skitroligt, och det är också det är det som, alltså, det är så kul liksom, att Fredrik blivit så framgångsrik på senare tid liksom. Och som Magnus var inne på, man trodde det var så här, Fredrik skitbra på skämt, skitbra på att leverera liksom, men har saknar, man trodde att det han saknar var liksom, vad han sa, charm och leverans, och så visade det sig, nej, det är att lära sig YouTube-algoritmer. Det är så kul, jag tänker att Fredriks alla fans, du har jättemånga fans nu, att de ibland borde stanna upp och tänka så, är jag en riktig människa? Har jag en fri vilja? Eller har jag bara formats av att jag går på alla algoritmer? Men det är välförtjänt, för ni är skitroliga. Detta är skitkul. Se fram emot rond 3. Nu är jag som en gammal tant. Är du känd från internet? Näs allvar! TikTok. Han är influencer. Inte i din bubbla. Nej, inte det min finns så bubbla. Många olika bubblor nu. Nej, alltså, är det 13-åringens bubblor eller 50-åringens bubblor? Det är de som är arga på Miljöpartiet. Ah, okej, okay, det vet jag. I alla åldrar. De är många. Nej, jag vet, alltså, när Fredrik säger det är inte du som har ADHD, det är ADHD som har dig. Det är inte ett skämt. Det har rytmen av ett skämt. Och då skrattar ni era jävla sår. Det betyder ingenting. Det är inte ett skit. Det hade bara rytmen av ett skämt. Annars jättebra skämt hela vägen. Så riktigt bra omgång. Återigen Rose Battle och Ola mot publiken är headlinarna kvällen. Det är jag som börjar igen. Jag tror det. Ja. Jaha, vad fan ska vi prata om mer? Ja, men du ljuger ju rätt mycket i din stand-up liksom. Hitta på om grejer som du har varit med om och så. Det tror jag fan är bra. För om Fredrik inte hade ljugit och bara sagt som det var, då hade det varit mer så här. Ni vet när man går och klipper sig och inte pratar alls med förstörande. Ni vet när man har knullat och så glömmer man att fylla i Excel-arket. Ni vet när man äntligen får hem sin nya sexdocka från Amazon så håller de bara för ett enda knivhugg. Magnus gick i pension för 6 år sedan för att kunna fokusera helt på att inte ta hand om sin familj. Ja, det jag har ju barn. Fredrik har ju inga barn, och det tror jag både de och vi är glada för. Det är ju, men jag är jävligt glad att det går så jävla bra. Fredrik, det är ju fan succékarriär. Kommer på Netflix i höst, det kanske är hemligt. Men det är inte en stand-up special, utan att han ska vara med i Love on the Spectrum. Han säljer ju biljetter så in i helvete. Det har varit utsålt på varenda ställe. Utom i Karlstad hörde jag att det var lite knepigt. För att då var det sportfiskemässa och koranbränning samma kväll. Så att då visste inte riktigt ryggsäckskillarna vad de skulle välja. När jag började så var du den snygga komikern, Magnus, som alla ville vara. Idag ser du mer ut som den där killen som hjälper till lite för ivrigt att leta med missing people efter en sak jag vill säga. Ni behöver inte kolla i brunnen. Där har jag redan varit. Jag tyckte jag såg henne på vägen. Hon har aldrig varit tryggare.
Det är fan sjukt att man ska få utseende skämt från någon som har snott stilen från han som demonstrerar muttrar i öppna kanalen. Dina fans blev ju så jävla sura när det kom fram att vi skulle gigga ihop, alltså. Helt galna blev de. Mina fans, de var mer lite sådär, vem fan är Fredrik Andersson? Men några blev ju sura, och då sa jag precis som jag alltid har sagt när folk frågar varför jag hjälper till att promota dig. Jag tror att det är mycket bättre att Fredrik håller på med det här, att han också bygger en egen ubåt och styckar en journalist. Oj, vänta. Vad är det här? Magnus dagbok. Den 24 3 2022 09:00 vaknade, såg att det varit 10 nya skjutningar i Malmö. Tråkigt, men om man räknar in nedgången i cykelstölder så har natten varit lugn. 12:00 lunch, filmade det, ny special, frågetecken. 13:00 ringde Hagamannen, frågade om han ville med på turné. 15:00 GoPro i badet, ny special, frågetecken. 23:00 kan inte sova, grubblar på mitt hårda ställningstagande i invandringsdebatten har varit fel, om jag kan ha bidragit till att ha plockat upp en hatisk stämning mot de som har kommit med befogad kritik så pass att de har tystnat och Sverige har suttit mer eller mindre handlingsförlamat medan internationella klaner har fått fria händer och breda ut sig mer och mer, och att en svenskfientlig kultur kunnat ta över så pass att barn rånas och våldtas, och att jag nu målat in mig i ett hörn och bara kan fortsätta skrika att Jimmy Åkesson är dålig inför en mer och mer tveksam publik. 23:15, bajsat. Det var där skon klämde. Ja, men det är fan... det här var en ganska lång harang utan punchline, och nu vet du precis hur det känns för publiken på din stand-up. Men varför blev inte bajsningen en special? Det tänker jag att det håller för, alltså. Men det är fan sjukt att du ska kasta såran på mig. Ni är ju för fan kompisar nu. Det kan, alltså, de hänger ju. Men jag, till Fredriks försvar så tror jag att det kan vara att han har blandat ihop honom med Kodjo, för han tycker alla de där ser lite likadana. Jag tror att det kan vara det. Mycket bra battle, men jag vill bara säga att Soran är inte här och kan försvara sig. Han är och knullar. Jury, nu ska ni också säga vem som vann. Vill någon börja? Svinrolig jävla battle. Fy fan vad kul det var. Och som sagt, jag ser fram emot när internet bara exploderar i gråtskattemojis och anmälningar om... Jag vet inte hur fan det funkar. Man kan anmäla. Åh, det är kränkande. Det kommer vara så jävla fett. Jag är impad av liksom också att Fredrik liksom lyckas här med sitt sista skämt. Liksom få in en sån... Liksom sin krönika från Bulletin. Och få Möllevången i Malmö att skratta. Det är fan imponerande. Alltså det... Jag tyckte detta var skitroligt. Jag tyckte Fredrik är ju så jävla bra på skämt. Liksom. Han är fan... Alltså detta är... Nu tar jag i, men näst bäst i Sverige. Det är... Sorry, Ola slutade för några år sedan. Men skitroligt. Så Fredrik tyckte jag var allmänt... Först två ronderna starkare, sen kom Magnus skitbra i slutet. Men med sista... Liksom, Fredrik vann för mig. Ja, du ser på mig. Jag har ju liksom nu under sommaren, så för att få lite lugn och ro har jag raderat Twitter-appen. Och sen så insåg jag här, ja just fan, de här två idioterna hamnar på varsin sida om det, i det här kulturkriget som gjort oss alla mentalsjuka senaste åren. Så det var ju en del av det liksom. Ja, okej, det är stand-up-versionen av en sån lång tråd mellan Hanif Bali och Isabel Hoodily Doodily. Liksom, här nu. Men det var ju också väldigt, väldigt mycket roligt. Jag vet, det är jävligt svårt alltså. Det var
Ja, jag... ja, men jag säger Magnus och sen så bara bollar jag över till Farah då, som får ha en utslagsröst här. Och jag tyckte Magnus var roligast. För att inte bli fråntagen och rätt skåning. Ja, men de här två kommer ju mötas igen. Det kan jag nästan lova er. Jävlar. Tack så jättemycket. Stor applåd för Magnus och Fredrik. Yes.